Hejsan, hejsan. Idag hade vi tänkt köra Chubby Bunny. Och vi hade tänkt att klara minst 7 marshmallows. Den är där. Då kör vi. Tryck in åt sidan. Ja. Chubby Bunny. Jag tar återå igen. Chubby Bunny. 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 Okej, jag spydde. Jag klarar bara 5 stycken. Jag spyr nästan här. Ta mina händer. Du behöver inte hänga så jävla mycket på mig. Jävla många år. Jag hjälper till med att dricka in här. Hur många har du? Du måste säga Chubby Bunny. Chubby Bunny. Go ahead. Chubby Bunny. Nej, du får inte hålla. Hur många klarar du? Spottar ut. 7. Okej. Här är en vinnare. Hon klarar 7 stycken. Jag klarar 5. Jag får lite mun. Fast jag är stor i orden. Ni får det så bra. Hej då.